när man ska sjunga en låt så är det viktigt att man sjunger upp ordentligt innan så att man blir varm. Man kan se det som att man kanske ska ut och jogga till exempel. Då stretchar man alltid innan och mjukt kommer man igång med kroppen. Precis samma sak är det i sång. Man jobbar ju med muskler och därför så behöver man också mjukt komma igång så att man inte sliter ut sig. Och ju mer och oftare man övar, desto lättare blir det att bli varm och komma igång i rösten. Det gäller att uppehålla en god kondition. En viktig del av sångträningen är att hitta till det som kallas för magstödet. Och det är egentligen bara att man tar hjälp av buk- och ryggmuskulaturen för att hålla i luften så att man kan sjunga långa toner på den. Och det hjälper också till att få en stabilitet i rösten. Under andningsövningar visar jag hur man lättast hittar till magstödet och där gör vi också några övningar för att komma igång med andningen ordentligt. I korta drag brukar man dela upp rösten i olika röstanvändningar ungefär så här. För tjejer så kan man säga att man har tre stycken stora röstanvändningar. Det första kallas för huvudklang. Det är en lite lättare röstanvändning som ofta används när man sjunger till exempel visor. Sen har vi någonting som kallas för fullröst eller bröströst. Och det är en ganska stark röstanvändning. Och tät, det vill säga man släpper inte igenom så mycket luft mellan stämbanden. Den röstanvändningen används oftast inom de afroamerikanska genrerna, till exempel pop och soul. Sen har vi också den tredje och den kallas för mix. Och det är ungefär som det låter. Någon sorts blandning av huvudklang och fullrösten. Alltså en lite starkare huvudklang eller en lite svagare fullröst. Under sångövning 1 tränar vi på huvudklangen i övningen mo, mo. Och under sångövning 2 övar vi mera mixen. Du ba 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 du ba du. Och i sångövning 3 övar vi fullrösten eller bröströsten som det också kallas. Yeah, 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 yeah. Men innan ni går dit så får ni börja med andningsövningarna så att ni kommer igång och hittar till magstödet.